Välkommen Nanne. Tackar. Hur mår du? Ja, det är lite nervöst. Det är så va? Ja, så är det. Hur länge har du vetat att du skulle komma hit? Ja, är det 4 veckor ungefär? Mm. Du är varmt välkommen. Jag sa att vi spelar om 2 miljoner kronor. Har du hunnit fundera på vad du skulle göra med en sån stor såna pengar? Nej, jag har inte funderat så mycket på det. Vi får se. Minimum 100 000 blir det. Upp till 2 miljoner. Och du jobbar med ungdomar och fotboll. Tränar de? Ja. Färjelanda? Frändefors. Frändefors, IF. Du, det är riktigt, riktigt härligt att ha det här. Och nu ska vi tillsammans ta oss igenom finalspelet. Och det handlar om högre eller lägre och att välja rätt framförallt. Ska vi börja med att du tar fram ett första kort som du ska spela med? Ja. Och det är utifrån det som vi ska välja, eller du ska välja högre eller lägre. För varje rätt gissning så kommer du vinna mer pengar. Så är det. Är du redo? Ja. För ditt första kort. Och det är klöver 4. Det är riktigt, riktigt bra detta kan jag säga. När klöver 4 ligger på bordet, då är det 10 stycken kort som är högre och det är bara 2 som är lägre. Så då kan du välja ett nytt kort. Där har Daniel valt sitt kort. Vi lägger det på plats och så ställer jag då frågan. Tror du att nästa kort att det är högre eller lägre? Högre. Säg högre. Och är det då rätt, då är du uppe i 200 000 kronor. Det är klöver 6. Det var högre. Snyggt jobbat. Ja, men han får pulsen, känner du. Men det är ju faktiskt så att du har en felgissning också. Jo. Men nu ligger klöver 6 på bordet. Du kan välja ett nytt kort. Och jag kan berätta att det är 8 kort som är högre. Och det är 3 som är lägre. Högre. Daniel säger högre. Och är det här kortet högre än klöver 6? Då är du uppe i 250 000 kronor. Jajamän! Snyggt jobbat, Daniel! Klöver 8 kommer alltså upp och det är 250 000, en kvarts miljon. När klöver 8 ligger på bordet så är premisserna 6 högre, 4 lägre. Du kan välja ett nytt kort. Felgissningen är kvar. 6 högre alltså och 4 lägre. Vad tror du? Högre. Du satsar på högre? Ja. Och är det här kortet högre än klöver 8, då är det uppe i 300 000 kronor. Jajamensan! Klöver knäckt kommer upp på bordet. Det är högre än klöver 8 och du är uppe i 300 000 kronor. När premisserna är ganska annorlunda, för nu är det faktiskt 3 som är högre och det är 6 som är lägre. Du kan välja kort. Vi placerar det på plats. Och 3 högre alltså och 6 lägre. Vad väljer du? Lägre. Du väljer lägre. Och är det här kortet lägre än klöver knäckt, då har du en halv. Det är lägre, klöver 10. Går det, Daniel? Jo, det går bra. Vad ska jag känna? En halv miljon. Ja, det är bara... Vi kör vidare, va? Du har din felgissning kvar. Ja. Du kan välja kort när jag berättar premisserna. Det är 3 kort som är högre och 5 som är lägre. Tre kort högre alltså, 5 kort som är lägre. Vad väljer du? Lägre. Du väljer lägre. Och är det här kortet som ligger gömt lägre än klöver 10, då har du 750 000 kronor. Ja! Det är en klöver 2. Det är ett säkert kort. Det är 7 som är högre, 0 som är lägre. Daniel väljer ett nytt kort. Och jag kan redan nu konstatera, om du bara säger rätt, 7 högre finns det eller 0 lägre, att då har du vunnit 1 miljon. Vad säger du? Högre. Du säger högre. Jajamensan, det är klöverdam och du är miljonär. Men det är ett
Ett rakt kvar och du har fel gissningen kvar. Det här känns bra, Daniel. Det känns mycket bra. Mycket bra. Mm. Ska du välja ett kort? Klöver dam ligger på bordet. Det är två kort som är högre och fyra som är lägre. Vad säger du? Lägre. Du säger lägre. Vi har din familj i bilden bakom. Wilmer håller på att svimma, det är så spännande. Vad ligger pappa miljonär, det kan bli 2 miljoner. Och du säger alltså? Lägre. Lägre. Och är det här kortet lägre än klöverdam, ja, då har ni 2 miljoner till familjen. Nej! Men det spelar ingen roll! Precis. Nej, det spelar ingen roll, för klöver S, det var din felgissning och du har fortfarande chansen att fortsätta att spela. S är ett säkert kort. Det är inga som är högre, det är 5 som är lägre. Och Daniel, du säger? Lägre. Du säger lägre och vi kan konstatera att ni har vunnit 2 miljoner! Jessica, kom in nu! Kom hela familjen! Kom här! Kom! Kom! Och här kommer det kampanjen. Supergrattis! Grattis! Till brålarna 2 miljoner!